God afton och välkommen till 21-bönen. Mitt namn är Lars Salin. Och just i denna stund så sitter jag i en lokal som vi har i mitt i centrum i Arbro som ligger i Hälsingland. Vanligtvis är den här lokalen öppen för språkcaféer och bön. Men i nuläget så är lokalen är öppen, men verksamheten är inställd beroende på den här situationen som vi befinner oss i vårt land, i vår värld. Och vi ska nu be tillsammans. Och det finns en god tanke med detta, att vi i denna stund, vi inte sitter ensamma, utan att jag vill påminna dig om att vi är flera som ber just nu i denna stund. Det kan vara lite stärkande i vår bön att vi ber tillsammans med andra människor. Blir som en bönekör där vi får be inför Fadern. Och vi ska naturligtvis be om den här situationen som vi befinner oss i. Och vi ska be om beskydd för vårt land. Vi ska be för att människor ska slippa lida och dö i det här coronaviruset. Och jag skulle vilja lyfta fram som två stycken personer i den här bönen. Två personer som kanske inte vid en första tanke har så mycket med varandra att göra, men som vid en närmare eftertanke visar sig att de har oerhört mycket gemensamt. Och jag vill lyfta fram dem just som förebilder i situation av att befinna sig i svåra stunder likt det som vi gör just nu. Alltså en bön där Guds trofasthet ska för oss bli en erfarenhet. Att vi får erfara det att vi vilar i Guds trygga hand även när livet runt omkring oss befinner sig i kris. Och den ena personen är en psalmdiktare, och hon har skrivit den, skulle jag vilja säga, kändaste psalmen som vi har i vår psalmskatt. Och den här psalmen har betytt oerhört mycket för väldigt många människor. Det är så kallade bevingade ord. Och psalmen jag i första hand tänker på är: blott en dag, ett ögonblick i sänder. Många av oss har sjungit den otaliga gånger. Och ibland kan det vara så med ord som vi är väl bekanta med att vi sjunger dem gärna, men vi har inte riktigt närvaron i kraften i det som orden uttrycker. För det som den här psalmen uttrycker, det är en fundamental förtröstan på Guds trofasthet och godhet. Och det här är också ett vittnesbörd från en kvinna som levde i detta. Och jag skulle önska att den här psalmen skulle kunna få bli en sån psalm i dessa tider som folk går och sjunger och nynnar på. Att jag skulle vilja få se en stor anonym kör som ska bli till en bön som stiger upp till Gud, och att orden i psalmen blott en dag ska få bli våran erfarenhet. Att vi tryggt och stilla få vila i vår faders hand. För vi tror detta, att Gud har makten att låta oss i svåra tider få vila tryggt i hans förbund, i hans löften. Den andra personen som jag idag har tänkt på, det är Paulus.
Och innan vi nu ska be tillsammans så vill jag bara läsa. Finns ju, ja, jag kan ju välja många bibelord av Paulus som uttrycker just den här förtröstan och tilliten på Guds trofasthet. Men jag har valt ett ifrån Romarbrevet och jag vill läsa det nu innan vi ska be tillsammans. Romarbrevet 8 från vers, det är avslutningen på Romarbrevet 8. Då läser jag ifrån där, vers 38. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken någon som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen skall kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Låt oss be. Herre, vi tackar dig att du har utgivit oss din son. Och för att vi genom honom, vår tro, genom hans verk, hans offer på korset, får del och gemenskap med dig, Fader. Och jag tackar dig att vi får be i din sons namn, i Jesu namn. I Jesu namn vi ber. Vi ber om att vårt land ska beskyddas ifrån smitta, från virus. Att människor inte ska behöva lida eller dö i detta. Utan att det blir som i Mose dagar, när folket skulle befrias. Och de strök offerlammets blod på dörrposter. Och folket blev bevarade och beskyddade. Vi ber att detta ska ske genom lammets blod. Genom Jesu blod ska du bevara och beskydda oss, Herre. Men jag vill också be i denna stund att det ska få bli en stund för eftertanke och bön hos människor som inte annars känner dig, men som du har kallat. Att det ska bli en stund där en längtan ska väckas till en tro och bekännelse på dig, till dig, Jesus. Och att du går ut och möter människor som just nu är fyllda av oro. Och där oro råder ska du komma med din frid. Jag ber om detta nu. Att du samlar ditt folk i vårt land, Jesus. Jag ger nu en liten stund till enskild bön. Där du ges möjlighet att be fri bön. För det som du har på ditt hjärta. Men också för din ort där du befinner dig. Heliga ande, kom. Heliga ande, kom. Och ära vare Fadern och Sonen och den heliga ande. Nu och alltid och evigheters evighet. Vi ärar dig, Jesus. Vi prisar ditt heliga namn. Låt oss nu tillsammans stämma in i Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo.
Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Och Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, i Sonens och den helige Andes namn. Amen. God afton. Thank you.